Mina fantastiska vänner, gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på kanal. Jag heter Tove och idag ska vi spela hästkapplöpning i Minecraft tillsammans med Yumi? Du kan inte hitta mig. Men där är du. Vad håller du på med, Yumi? Kan inte du testa gömma dig så kan jag försöka hitta dig. Jajamän, mina fantastiska vänner. Vi är alltså inne i Minecrafts härliga värld. Och vad sa du, Jumme? Vill du leka kuriumma eller? Ja, kan inte du gömma dig? Kan inte du gömma dig? vänta nu. Vi är alltså på en hästkapplöpningsstadion, kan man säga det? Ja, en bana kanske. Ja, exakt. Och du vill att jag ska gömma mig. Alltså, seriöst, vänta, okej. Jag räknar till fem. Okej, okay. För jag har jättemånga. Jag räknar till fem. Vänta, du kommer se mitt namn också. Det här är världens konstigaste grej. Men okej, räkna till fem då. En, två, tre, fyra, fem! Okej, okay. Jag undrar vart jag är någonstans. Hej. Faktum är, jag såg faktiskt inte ditt namn. Gjorde du inte det? Nej, men okay. Du såg så roligt framåt luta. Okej, vad händer om man trycker på den här knappen? Tryck inte på den knappen, Jimmy. Tryck inte på den knappen. Vad händer? Då kommer vi starta spelet. Och vi vet inte riktigt vad vi ska göra än. Nu, ska jag trycka då? Nej, inte tryck! Inte trycka! Bort med dig, Jimmy. Bort. Så. Okej. Okay. Så, det vi ska göra, mina vänner, är, ni vet, på Tivoli så kan man spela på såna här hästar som åker fram, alltså såna här låtsashästar då. Och då ska man skjuta med en vattenpistol så här. Psst. Ja, just det. Har du gjort det någon gång, Tommy? Jag har gjort det någon gång, tror jag. Men i den här mappen så ska vi använda pilbågar istället till att skjuta på de där prickarna. Så, vi ska kolla här instructions, så står det. This map, bla bla bla, bla bla bla, blu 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 bla bla. Okej, okay, då vet jag exakt. Kan du inte trycka på spanska istället? Okej, okay, då blir... varit mycket mer då... Kan du inte läsa det här? Vänta, va? Här. Blu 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 bla, blu blu bla, blu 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 bla. Det där är spanska. Blu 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 bla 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 bla. Så för alla mina spanska tittare som bara förstår spanska, för jag har typ 90% av alla mina tittare från Spanien, okej? Okay? Då vet jag exakt vad jag pratar om det. Så, jo, men ska vi se om vi ska köra igång en första runda då? Ja! Jag tänkte så här, vi kan köra bäst av tre runder. Och den som blir vinnaren blir officiellt det här husets stora mästare i hästkapplöpnings skjutnings med pilbåge tjus eller tjus. Okej. Okay. Ah, okej. Okay, okej. Okay. Jag kommer vinna. Jag tycker nu. Ja. Okej. Okay. Åh, nu fick jag pilbåge. Okej, okay, jag är grön. All right, tre. Och jag är röd. Wow, okej, okay, vad håller jag på med? Då ska vi se. Oh my god! Oh my god! Boom! Okej. Okay. Ah, nej! När man träffar den här knappen, då åker jag fram. Så det är rackar fram. Vänta, kan jag skjuta på Yumi? Åh, oh, det är lika! Är det lika? Det kan jag inte tro. Okej, okay, du är röd och jag är grön. Alltså, man kan ju... Nej, jag missade! Okej. Okay. Kom igen, Tommy! Jag sköt på dig, Tommy. Sköta på mig? Kan man skjuta på varann? Ja. Pilar sig. Okej, okay. Fokusera nu. Lol, Yumi. Du är riktig noob, du vet det. Du är riktig supernoob. Oh, nej, jag kommer vinna. Alltså, vad dålig jag är på det här. Jag har typ aldrig skjutit med pilbåge i Minecraft. Okej, okay, don't blame me. Okej. Okay. Och hej. Oh! Men det går ju snett, ju. Spring på hästen. Det kanske inte går jättesnett. Det kanske är mer Tommy som inte riktigt kan sikta. Men... Spring då. Hur ser det ut? Okej, okay, Tommy leder än så länge. Wow, okej. Okay. Det här är ju fuskigt. Du skjuter ju snabbare än jag. Ja, men alltså det gäller att vara snabb på fingrarna, va? Just det. Man lär snärta till den. Oops. Oh. Nej, kom igen då. Jag vill vinna nu. Nu vill min pilbåge verkligen inte träffa här. Jimmy, alltså, du är jättelångt bakom mig. Kolla. Jag kan sätta mig här. Men vad är det här? Jag ska gå och lägga mig här en stund. Det är så lätt. Det är så lätt. Jag lägger mig här och alltså, sover. Jag bryr mig inte längre, Yumi. Nu får du pil i magen här. Hej, lägg av. Vi måste fokusera här. Så, träffelig träff. Okej. Okay. Yumi, du som vinda. Alltid har velat börja skjuta såna här pilbåge på riktigt. Du borde vara duktig på det här. Eller, ja, japansk pilbåge. Det är ju såna stora pilbågar du vill skjuta med. Wow! Åh, oh, nej! Who's the winner? I'm the winner. Who's the dinner? I'm the winner. Dinner, winner, chicken, dinner, winner. Okej, okay, alltså, Yumi. Alltså nej.
Så första rundan vann alltså Tommy den gudomlige. Förlåt Jimmy. Även fast han var en väldigt söt kigurum. Ja, är du ledsen? Är du ledsen Jimmy? Ja. Jag vann inte. Jimmy. Det var något fel. Du riggade den där. Det var något fel på min. Jag lovar. Pilbåge, jag lovar. Det var 100% origgat. Jag kan lova det. Nej. Jimmy, Tommy, nu trycker jag på knappen, okej? Okay? Gör det Jimmy. Så kör vi runda 2 av 3. Ja. Yeah. Oh. Yeah. Hey. Oh, nu är jag röd. Passa min tröja här. Och nu är du grön. Okej, okay. All right, vi ska se. Det är jag som kommer vinna den här gången. Du ska slå världsrekordstid, kom igen nu. Oh, jädrans banan, men nu träffar du bra här. Okay. Alltså, varför springer du så mycket snabbare? Jag fattar ingenting. Det är för att jag träffar oftare, Jimmy. Okej? Okay. Men det, jag träffade ju alla hela direkt. Jag? Du? Jag har missat en. Ja men alltså, grejen är, du måste vara snabbare. Okej? Okay. Men hur kan man vara snabbare? Jag vet inte riktigt. Åh nej, den här var ju helt alltså bedrövlig, okej? Okay. Jimmy, kom igen nu! Du sackar efter! Ja men alltså, jag fattar inte, du måste fuska! Men jag fuskar inte! Okej. Det här är helt otroligt! Nu går det jättedåligt av mig. Va? Jättedåligt, nu får du en pil i skallen. Nej, inte skjuta pilar i skallen. Jimmy! Lägg av! Det är bråk här, det är bråk! Okej, okay, kan man sätta fast jättemycket pilar här? Nej, kan man inte. Yeah. Okej, fortsätt nu. Det känns som att du har gett upp i livet. Det känns som att du inte vill. Du har faktiskt fortfarande chans, okej? Ja, och nu insåg jag hur man sköts fort också. Boom! What? Go Yumi, it's your birthday. We gotta party like it's your birthday. Wow, vet du vad? Jag vill testa en sak. Game mode creative. Kan man flyga? Nej, okej. Okay. Jag har inte aktiverat fusk på den här nivån. Rackarplanen. Jag vill åka fram och se på de här figurerna närmare. Men okej, okay, man kan inte aktivera fusk på den här i bönen. Så vi struntar över det. Men Yumi, vi skulle faktiskt kunna köra en runda till nu då. Ja, och jag insåg nu lite hur man... Jag trycker hur man skjuter lite snabbare. Okej, du vet nu hur man skjuter snabbare. Hur gör man då? Kan du berätta? Men man håller inte in högra knappen. Jo. Lika länge. Nej, exakt. Man märker när den liksom är uppspänd till max. Så går det bara släppa direkt. Okej. Okay. Precis. All right. Vi ska se här. Här har ni också de som har gjort den här banan ifall ni själva är intresserade av spelaren. Ja, men du verkar lite ledsen nu. Starkare. Ja, för att du är inte rättvist. Du får inte ta den här förlusten för allvarligt, okej? Okay? Det är bara en lek. All right. Nu kör vi! Sista rundan! Kom igen nu, jumpelumpan! Okej, ja, nu är jag grönt, okej? Okay. Kan man bara skjuta den nu? Nej, kan vi inte. Och boom! Ja! Kom igen då! Och boom! Och boom, bang. Alltså varför? Väldigt bra sikte där Jimmy. Vad gör du? Kom igen nu, kom igen. Åh grattis, okej. All right. Alltså det är helt omöjligt, jag fattar inte det här. Vad är det du förstår? Du ska sikta typ mitt för den här knappen va? Ja, men det går ju så fort för dig att skjuta iväg alla pilar. Men direkt när du släpper, då trycker du ner igen. Och så laddar du upp liksom. Kom igen nu gröna! Kom igen nu! Gröna hästen är så skön, för han bara löper här i skogen. Han traskar runt och vet om att han kommer få mat när han kommer fram till slutet. Nej. Jag känner mig besegrad. Det är roligare att skjuta på dig. Jimmy, det här var inte riktigt din sport va? Vi ska se här, jag borde snart vara färdig. Jag borde snart... Men rackarfinalen, nu missar jag allt. Jag tar kolla vad jag missar. Jimmy! Det går inget bra. Men gud, vad har du gjort här? Ja, nu tar det på. Sådär ja! Underbart! Fantastiskt! Jimmy, tack så mycket för att jag fick förnedra dig i det här spelet. Och sanningen är faktiskt den Jimmy, att du har inte spelat Minecraft så mycket. Du vet inte riktigt hur man gör. Så det är fullt förståeligt. Men det viktigaste av allt var att det var väldigt roligt att spela tillsammans med dig. Och inte vem som vann faktiskt. Eller vad säger du?
Mm. Det viktigaste var att jag vann! Woo! Mina vänner! Ha det är jättebra nu! Glöm inte att kika in Jurmys kanal där hon lägger upp Roblox-videos nästan varje dag. Gå in där och glöm inte att trycka tummen upp. Tryck på prenumerera-knappen. Tryck också in den där rackars ringklockan, så får du notis varje gång jag tar på en ny video. Ha det jättebra nu! Så ses vi nästa gång! Ta hand om er och... Chiglishon!